Ja, Gestrument är en teknologi som jag utvecklade för mitt eget komponerande. Jag hade kört fast i hur jag jobbade och behövde liksom komma vidare. Så jag satt och programmerade en sommar och fick en idé om hur man skulle kunna med gester spela musik. Ha full teoretisk kontroll, liksom sätta sin skaltyp och sina rytmer och sätta sina instrument. Och sen vara helt fri att improvisera inom det. Så att jag har kontroll på ett plan och släpper kontrollen på ett annat plan. Och att kunna spela inte bara på ett instrument i taget, utan spela på en hel orkester på en gång. Så det var grundidén. Och sen sätta in massa olika specialparametrar. Man kan styra olika saker. Man kan gå gradvis från en skala till en annan utan att den blir tvära byten, utan att den kommer gradvis. Så det är många sådana saker som jag har testat som har varit jätteviktiga för mitt eget komponerande. Ska vi visa lite också? Absolut. Nu är det, blir det väldigt lite ljud när man gör så här. Ja, just det. Men... dra på den på max, så får vi se. I want to see if my colleagues from MI are still around. Oh, good, good, good. Yeah, good. Yeah, pleasure meeting you. Thank you. Thank you. Sätta på en orkester. Så... väljer vi hur många instrument som är aktiva. Sätter på alla åtta så har jag en full orkester. Och så spelar vi orkestermusik. På kväll, det är uppvisningen på scenen då? Ja, precis. Med versionen som där vi använder en rörelsesensor. Så att man då istället för att rita på en platta så viftar man i luften helt enkelt. Och på det viset kontrollerar appen utifrån. Och det, vi har gjort det själva i workshops för barn och i massa olika sammanhang med dansare och sådär. Och vi har fått så mycket respons på det. Det är så många som har varit intresserade av det. Så att vi har gjort en gratis software som folk kan ladda ner på vår hemsida. Så att man kan koppla en Kinect-kamera till Xbox till sin dator, öppna vår software och sen kontrollera appen Gestrument på det viset. Så att man då kan dansa fram musik, vilket blir ytterligare en aspekt om det, och det blir visuellt mer spännande också. Så det är rätt häftigt. Och allting man gör sparas ju som både midi och ljud om man vill det, så att man kan sen titta på det i noter direkt om man vill det. Så att det, allting finns ju möjligt att gå in och jobba med efteråt. För mig som tonsättare så använder ju inte jag det här för att skriva ett fullt stycke på en gång. Utan mitt senaste stycke till Radiosymfonikerna till exempel, då hade jag 2 veckor av improvisation och liksom jobba fram material och sen 9 månaders komponerande. Så det är ungefär den balansen man har för att få till någonting som jag tycker om. Så det är mer att generera material som jag tycker är roligt. Okay. Mm. Tack så mycket. Tack. It's playing music with gestures. Gesture instrument. Gestrument. Short demonstration of how to play on a full orchestra with just your hands.